3408 eller 3272. Lös olikheten så har vi a där. 2x är större än 5. Här är större än x. Här är där med 1. Jag ska sätta bort den. Ser inte ut som större. Så. Så vill jag ha x tillsammans. Den här är minst. Den här är minst. Så jag subtraherar både led med x. Så får jag x subtraherar med 5. Är större än 1. Den här är 0. Och där är jag båda led med 5. Så det här är 0. Så är jag x är större än 6. Ni kan naturligtvis använda prövning. Ni kan prova det. Om det är sant. Så har vi 2x. Jag ska visa. 2x minus 5 är större än x plus 1. Så x är 6. Så har vi 2 multiplicerat med 6. Så tar här med 5 är större än 6. Och därmed 1. Så är det 12 minus 5 är större än 7. 7 är större än 7. Men vi pratar om större än 6. Jag hade glömt det igen. Så jag kunde prova 7 istället. Därför att 7 är större än 6. Så jag har 7 där. Har 7 där. Så 14. Och sen 8 där. Så 9 är större än 8. Och det är bra. Tar ni 10 så är det 2. Multiplicerar med 10 så tar det 5. Är större än 10 och därmed 1. Så har vi 20 minus 5. Det är 15 är större än 11. Det gick också. Så ser ni att olikhet. Det finns många svar. Ekvation. Ni har bara linjer i alla fall. Har ni bara en rot eller en lösning. Men för olikhet. Det finns massor av lösningar. Ska vi titta på B. B, 9x subtraherar med 20, större eller lika med 5x. 5x är det minst, så subtraherar vi båda led med 5x. Så har vi 4x subtraherar med 20, är större eller lika med 0. Och där är vi båda led med 20. Så är 4x är större eller lika med 20. Dividerat med 4. Så är x är större eller lika med 5. Den här kan vi använda 5 här. Ska vi prova? 9 multiplicerar med 5 så tar jag med 20. Är större eller lika med 5. Multiplicerar med 5. Så tar jag med. Nej, det är inte så tar jag med. Det är bara. Men så har vi 45. Minus 20 är större eller lika med 25. Så ser ni att 25 är större eller lika med 25. Då blir det bra. Ska vi titta på C. C är det 3x. Subtraherar med 6 är mindre eller lika med x subtraherar med 2. Så har vi. Den här är minst, så flyttar vi där. Så negativ x, båda led, så har vi 2x. Så tar vi med 6, är mindre eller lika med negativ 2. Och där har vi båda led med 6. Så har vi 2x, är mindre eller lika med 4. Och där har vi båda led med 2. Så har vi x, är mindre eller lika med 2. Okej, så ni kan testa själva nu. Eller vi kan göra det också. Mindre, tar vi 0 då. Så har vi 3x, 3 gånger 0. Är mindre lika med 0. Så tar vi med 2. Ah nej, vi har 6 där. Så tar vi med 6.
Där negativ 6 är mindre eller lika med negativ 2. Det var rätt. Det var rätt där. Ska vi titta på det då? Så har vi 10. Och därmed 5x är mindre än 2. Så tar jag med 3x. Den här är minst. Så där har vi båda lämna 3x. Så har vi 10. Och därmed 8x är mindre än. Den här är 0. 2. Så tar vi båda lämna med 10. Så den här är 0. Så har vi 8x är mindre än. Negativ 8. Så där har vi båda lämna med 8. Så har vi x är mindre än negativ 1. Så kan vi titta på negativ 5 till exempel. Så har vi 10. Och där är 5 multiplicerar med negativ 5. Är mindre än 2. Så där är med 3 multiplicerar med negativ 5. Så har vi 10 minus 25. Det blir negativ 25 där. Är mindre än 2 och därmed 15. Så minus 15 är mindre än 17. Det är också rätt. Så kan ni göra. Man kan göra prövning. Så exakt samma som vi har gjort med ekvation också. Men den här gången ni kan välja hur många tal som helst.